Segelflygning är en hobby som man ägnar sig åt i första hand på sommaren då man är ute och flyger. Men också på vintern har man en hel del att göra inomhus. Vi ska besöka Jakobstads flygklubb. Och det som händer på bilderna vi ser är en servicekurs för segelflygplan. Nu står vi i Strängbergs fastigheter. Och vi är mitt i ett gäng med segelflygbitna människor här. Närmast har jag... Hans Åstrand. Och Göran Sandström. Och ni sysslar med att dra kurser här för segelflygare? Det stämmer. Det här som vi håller på med här närmast så är en servicekurs för segelflygare. Samtidigt sätter vi det här planen i skick för sommarens övningar. Och ni har väl teori också visst? Ja, vi har varje tisdag har vi teori i Arbetarinstitutets regi i det här svenska gymnasiet. Och vi håller på hela våren, vi läser sammanlagt 36 timmar teori. Och den här kursen avslutas då med ett prov på hur mycket eleverna har lärt sig. Vi får cirka 400 frågor som ska svaras på, man ska ha 70% rätt. Och som sagt, det är 9 olika ämnen som vi läser. Det är aerodynamik och flygplanskonstruktioner och luftfartsbestämmelser och meteorologi och navigering och sånt. Och när man har svarat på de här 400 frågorna och fått det godkänt så får man det flyga då? Och sen börjar då den här praktiska utbildningen i Kronoby på flygfältet och i den kursen ingår 50 skolflygningar totalt och utav dem så ska minst 30 vara med lärare. Så jag sitter i baksätet och eleven sitter i framsätet och så håller vi på att lära oss flyga. Börja med ett roder i taget och lära oss mer och mer för varje flygning. Och sen när man har kommit till cirka 30 flygningar så är man klar för en så kallad skolningsgranskningsflygning. Då kommer en annan lärare och sitter i baksätet och konstaterar att eleven är klar för sina första ensamflygningar. Och det ska alltid vara 2 lärare, det räcker med en. Och sen så flyger eleven 5 gånger ensam och då har vi någonting som har blivit åtminstone i vår flygklubbtradition och som är internationell praxis att alla ensamflygare ska döpas. Och det här brukar alltid vara roligt när vi slänger i dem i en sån här vattengrop vid flygfältet. Ni har egen dopasäng vid flygfältet. Vad gör ni om man tar certifikatet och blir färdig mitt i vintern? Ja, då blir det nog så att fortsätter kursen nästa sommar. Så att de som börjar så ska nog försöka få kursen klar på en sommar. Det är det bästa, för annars blir det då mer flygningar nu än 50. Det räcker inte till. Men det betyder det här då att ni har inga problem med att döpa folk på vintern då när det är mycket is i er dopgrav? Ja, vi har nog lovat att vi hugger hål i isen ifall det behövs. Ni har inte gjort det än? Nej, vi har inte gjort det ännu, men att vi har nog döpt folk i simbassängar istället. Har ni någon annan verksamhet här i Jakobstaden? Ni har servicekurser och teorikurser. Är det något annat som man lär sig?
Ja, vi har för de här nybörjarna så har vi modellflygkurser i det här idrottsgården, och där är pojkar från 10 år och uppåt som är med och bygger och lär sig bygga modellflygplan ända från grunden. Och de som är yngre än 10 år så kan bra ha föräldrarna med, för att när man är liten så är det lite svårt att få alla verktyg att hålla sig i händerna, och då kan det vara bra att ha mamma eller pappa som är med och hjälper till. Och sen när man blir mer van så kan man då bygga mer avancerade modellflygplan, och vi arrangerar sen tävlingar. På vårvintern brukar vi vara här ute på isen och flyga på söndagarna när det är varmt och fint. Den här andra verksamheten så sker nog sen ute i Kronoby på flygfält. Och sen när man blir äldre och har flugit med planen, när får man riktigt börja sen prova ta segelcertifikat? Hur gammal måste man vara? Är det någon åldersgräns? Ja, det är åldersgräns. När man är 15 år så får man börja. Och när man har kommit upp till 16 år så får man då sitt certifikat. Men som 15-åring får man redan flyga ensam när man har gått den här grundkursen. Under lärarens uppsikt. Läraren måste alltid finnas på flygfältet. Och sen som 16-åring så får man då det här segelflygcertifikatet sitt. Och när man har kommit upp till 17 års ålder så kan man börja på motorflygkurs. Så att man kan få motorflygcertifikat som 17-åring. Ja, men däremot inte körkort för bil. Nej, körkort för bil så får man inte. Där ska man vara 18. Men det här segelflygkurserna och motorflygkurserna, så jag tycker åtminstone att det är mycket grundligare kurser än vad de här kurserna för körkort är. Ja, det är mycket mer som man måste lära sig och mycket noggrannare. Och Hans har hand om servicekursen. Får vem som helst kom hit nu då och bär sig åt hur som helst på planen, eller har ni någon hyrskillnad? Vem som helst får komma hit, ja. Men det här att bär sig åt hur som helst, så det är kanske lite för mycket sagt. Det här, till exempel med det här planen vi har här nu som vi ska byta beklädnad på, så den har genomgått en specialgranskning. Och det här av en person som luftfartsstyrelsen har det här liksom utsett. Och vi följer helt hans order, hans skrivna direkt i vad vi ska det här göra av det här planen. Då vi har fortfarande gjort det här, så det här, då kommer jag hit på nytt och tittar efter och kollar att det är riktigt gjort. Och det är ganska noga det frågan om ni måste redovisa precis vad ni använt för verktyg och så. Det är nog ganska noga. Jag kan berätta om den här bossen, han gjorde samma sak. I princip på den i förra vintern så, och det här, han har 6 timmar här när granskar. Fyra sidor av fyra sidor fulltecknade med åtgärder. Det kan man kalla redovisning. Ja. Då man har fått sitt certifikat, får man fara ut och flyga, då är det svårt att få tag på ett plan och fara. Ja, vi har nog flygplan, så att inte det är så svårt inte. Och det här, då när man börjar en flygdag, kommer till flygfältet, så är det första man gör då att man granskar flygplanen. Och vi har en så här schema som man går igenom med flera punkter. Och vad som ska granskas och vem som gör det här. Och så att nästa som kommer då vet att flygplanen är granskat och att det är klart för flygning. Och sen ska man ha en segelflygövervakare på plats som reserverar luftrum. För att det är alltid bevakat luftrummet vid flygfältet, och då måste vi reservera luftrummet runt flygfältet för segelflygverksamhet. Och då först är man klar för att börja starta det här flygningen. Och ännu sen när man sitter i flygplanet fastspänd med säkerhetsbältena och man har stängt huven, så gör man ännu en kabinkontroll. Kontrollerar ytterligare alla roder, spaken framåt och bakåt och så till sidorna och så runt i en fyrkant. Och så kontrollerar man pedalen att det går ända ut i ändläge,
och luftbromsen, det som man reglerar sjunkhastigheten med. Och så kontrollerar man att man har trimmen, det finns en liten grön knopp som ska vara längst fram i starten. Och så kontrollerar man alla instrument, att det fungerar. Och nollar höjdmätaren. Och sen ska man ändå kontrollera radion, att man har rätt frekvens på radion. Och då först är man klar för start. Och då sätter man upp tummen och visar åt kompisen som står vid vingspetsen och väntar att man är klar för start. Och då lyfter han upp vingspetsen. Och då börjar bogserflygplanet rulla iväg och spänner linan. Och när linan är spänt så är det en annan medhjälpare som står fram vid bogserplanet och visar att linan är spänt. Och då ger han tecken att nu får han sett full gas. Och så bogserar vi upp det här segelflygplanet då till 500 meter. Det tar cirka 5 minuter att komma upp. Och så kopplar man loss och motorflygplanet svänger till höger och segelflygplanet till vänster. Och det här gör man alltid. Man får aldrig göra tvärtom. Och då är det motorflygplanet som tar boxerlinan med sig ner tillbaka och släpper den bredvid flygfältet och landar utan band. Och sen så får man då klara sig på egen hand. Jag har själv flugit 6 timmar det längsta. Och då var jag nog klar för att fara ner och landa och ville räta ut benen lite. Man känner sig ganska styv efter att ha suttit 6 timmar i flygplanen. Jo, no, det är nog ett helt projekt i synnerhet som det ska göras så mycket innan man far. Man ska skaffa alla dessa kamrater och dessutom boxerplanen. Ja, det här är ju en så här lagsport, att laghobby, att ensam kan man inte hålla på med segelflyg. Men jag tycker att ju fler vi blir som håller på med det här, desto roligare har vi på flygfältet. Och man får mycket fina kamrater och det här är ett så, en hobby som ger mycket nya vänner, inte bara inom egna flygklubben utan man träffar andra från hela Finland och från andra länder med förresten. Vi har haft bland annat en kille från Tyskland som har varit här och flugit med oss. Ni ordnar väl också tävlingar som man får kontakta med andra likasinnade? Nå, tills vidare har vi inte deltagit i några segelflygtävlingar, men det kommer säkert. Här får vi nu se ett prov på segelflygplans akrobatik. Ett skolplan, vi ser att det har 2 platser, en för lärare och en för eleven. Kan du berätta någonting om de här instrumenten? Ja, det här instrumentet som är längst till vänster så är vår hastighetsmätare.
Och vi flyger normalt med 80 km i timmen med det här flygplanet. Sen har vi här uppe en lutningsmätare och här är en svart kula i ett glasrör. Och det här har eleverna problem med att få det här kulan att hållas i mitten. Och jag brukar alltid säga att håll kulan i mitten, håll kulan i mitten. Och annars glider flygplanet i sidled. Det är som ett vattenpass, då menar att det är ingen luftbubbla utan det är kula istället. Ja, det är som ett vattenpass. Och sen har vi en variometer som visar stig- och sjunkhastighet. Sen finns en kompass och en variometer till. Och sen höjdmätaren som visar hur högt vi är. Sen har vi här styrspaken som vi styr med. Sen finns det två pedaler dit under och en luftbroms och sen trimreglage. Det här gula är urkopplingshandtagen när vi kopplar loss bogserlinan. Och samma reglage finns i baksätet, samma instrument. Det är alltid dubbelkommando i skolflygplan. Så det gör inte någonting om eleven somnar? Nej, det gör ingenting, men läraren får inte somna. Nu är vi igen ute på flygtur med planet som vi just såg instrumenten av och får se på mera hisnande upplevelser. Vad har ni för verksamhet nu? Vad har ni siktat på i vår att göra? För det första så börjar ju då segelflygkursen i det här praktiska i maj, i mitten på maj någon gång, eller början på maj. Det är lite oklart ännu när vi kommer igång. Men då är det här flygplanen genomgångna och det är klara för sommars flygningar. Och sen 28 maj så har vi en stor satsning i Kronoby. Det ska bli en stor flyguppvisning. Den största var någon gång har ordnats hittills. Och i år så satsar vi då på militärflyget. Och idag så fick jag bekräftelse utav flygförbundet att finska flygvapnet kommer att delta med ganska många flygplan, olika typer. Och det här kommer att bli någonting som är verkligen sevärt. Yeah.